Selma Lagerlöf skrev: äntligen stod prästen i predikstolen. Och det är ungefär likadant, jag känner det. Det var länge sedan vi hade ett DHR i öppen kanal som vi sände. Så det var långt före jul. Men nu är vi tillbaka. Roland Karlsson, Maj-Britt Blomqvist. Och DHR, det står för delaktighet, handlingskraft, rörelsefrihet. Och vi finns här som en Växjöavdelning. Och vad är vårt huvudmål? Ja, det är att förbättra samhället så att de som har rörelsehinder kan ta sig fram. Och av det har vi många projekt på gång genom de 30 år som du och jag har kamperat ihop. Ja, det är mera, men jag har varit ordförande i 30 år. Mm. Och nu ska jag avgå vid årsmötet och vi får väl hoppas att den nya ledningen, de är mycket intresserade av att ta över. Och de kommer säkert att hitta på många saker. Och vad jag tycker jag vill vända mig till er då och säga: kom med i DHR. Vi har alltid spännande och roliga saker för oss. Men om vi börjar då med årsmötet som är här, så är det ju inte mer spännande än andra årsmöten. Nej. Men det är så att vi bjuder på lunch, eller vad kallar vi det? Ja, middag får vi väl säga, för det blir ju efter klockan 3. Kan du tala om när? Ja, årsmötet är den 20 mars klockan 14.00 uppe på Hovslund. Ja, ja. Och nya medlemmar? Ja. Om ni är intresserade? Ja, alla är välkomna. Jajamensan. Men det ska vi anmälas innan. Ja, annars så skickar inte Kvarnhagskällan med tillräckligt med mat. Så ni, om ni ska ha mat så får ni anmäla er. Hur dags? Ja, det kommer du inte ihåg direkt. Nej, en vecka innan årsmötet. Ungefär en vecka innan, ja. Och när vi skickade ut kallelsen, vet du vad vi skrev då? Vi skrev 2010. Ja, men det lär vara 2011. Ja. Och det ska vara samtidigt som det är, fast det är 2011. Precis. Nu är vi... Och de ska anmäla sig på 27682. 27682 är vårt nummer, men inte dig. 10665. Två nummer finns det som man kan anmäla sig på. Och om man vill bli medlem så är det bara att höra av sig där, så fixar vi resten. Vad är det vi hittar på för någonting? Ja, tillsammans med Norregårdsskolan har vi för närvarande ett projekt. DHR-projekt. Rörelsehinder och sånt ska bort. Och det är därför vi har ett projekt, ett DHR-projekt, för att ta bort hinder i samhället. Dessutom kommer DHR att ingå i en grupp som kommer att jobba ihop med politiker och ut på stan och så vidare. Det kommer ganska snart, men det blir en allmän information och det kan vi inte lämna så mycket information om här. Men det här projektet Norregårdsskolan har, det är väl meningen att de ska gå ut på stan då och se vad som behöver göras, trottoarkanter och dörrar som de inte kommer in igenom och så vidare. Vi hoppas mycket på den lilla gruppen på Norrgård. Det är 9A som är där, som har ett projekt. Tillgänglighet, DHRs tillgänglighetsprojekt. Och det underlaget för det här, det har Funkibator hjälpt oss med att göra. Där Pia Hammargren och Stefan finns med. Ja, precis. Nu är det så att under många år har vi haft terapiverksamhet. Kan du berätta om det? Ja, vi får kalla det en syförening. Ja, men det är det ju egentligen. För vi sitter ju och stickar eller syr och gör någonting sånt. För många år sedan var vi ju många, då var det ju även herrar med oss och var i träslöjd. Men nu är vi bara några få kvar. Ja, men det är ju inget som säger att inte det kan bli fler. Nej, då alla är välkomna till oss. Och det kan ju hålla på med snickeri om vi vill. Ja, men vi måste ju vara några stycken. Ja, det ska... nya medlemmar måste vi ha, ja, om vi ska ha. För det räcker inte med de som är nu. Nej. För att hålla verksamheten igång länge. Ja. Men jag menar, att bara komma på tisdagarna
tillhör... Onsdagarna har är vi. Är det onsdagarna? Onsdagar har vi. Förlåt mig. Terapiverksamhet som vi kallar den. Ja. Länge. Ja, just det. Och det har vi mellan 16.30 och 19. Alla. Och då dricker vi lite kaffe och... Ja. Ring gärna till Maj-Britt på hennes telefonnummer innan. Ja. För då kan vi ha kaffe till dig. Annars blir det kanske inget kaffe till den som om det kommer många. Nej, vi har ju inte... Vi kan inte koka när de är det. Nej, vi beställer ju inte så mycket utan kaffe, vi beställer ut kaffe som vi brukar. Men alla är ju hjärtligt välkomna. Och vi är ju, tycker ju det ska vara roligt om det kommer några fler. Ja, precis. Vi längtar för efter vi har rätt dig så om roligt. Du är intresserad. Vi har rätt så roligt när vi håller på där uppe. Vi sitter och pratar. De kan bara komma för att ha trevligt. Ja, man behöver inte varken sy eller sticka eller veka eller göra något. Utan man kan bara vara med. För många år sedan, mina vänner... Då hade jag ett telefonsamtal från Island. Och då var det ett gäng som ville komma till oss. Och vi fixade det här. Men vet ni vad de sa? Jo, vi spelar bridge. Men det gör ju ni också. Ja. Jaha, sa jag. Men det kanske vi kan ordna. Så frågade jag styrelsen. Kan vi inte spela bridge? Jo, det kan vi väl, sa vi. Och så startade vi med att åka upp till det bridgeförlaget där och fråga vad ska vi ha för någonting? Vi måste ha kortlekar, förstår vi? Och sen sa han, är det någon av er som har spelat i många år? Nej, sa jag, vi ska börja på tisdag. Ja, men någon har du väl som har spelat i 5 år? Nej, men jag ska läsa in det i helgen. Och sen ska vi starta på tisdag. Så gick det till. Och vi startade. Och vi har hållit på sedan 2000 tror jag det var. Mm. Ja. Och vi har trevligt varenda tisdag. Och ni är välkomna att komma med det. Och vi ska garantera att den enklare formen av bridge vi har. Den lär vi ut så ni kan vara med nästan från första gången. Vilka tider har du på tisdagarna? Ja, vi brukar börja... Några minuter i 7 ungefär varje tisdagkväll, alltså 19, kanske 18.45 med några där, för det är ju så med oss gamlingar att vi kommer lite för tidigt. Precis. Och sen håller vi på till 9 och därmed så har vi gjort vårt pass. Och det här är så roligt, men det är inte alltid vi följer alla regler, det gör vi inte, men vi har roligt. Det är det viktigaste. Ja, men det är ju det viktigaste. Och ni kan komma med i vår gemenskap. Och vi lär er det som är att lära. Sen har vi ju ett problem när det är folk som är rörelsehindrade. Och det är ju att det inte finns hissa. Att det inte finns jämna golv att köra rullstolarna på. Och det finns mängder av sådana problem som vi vill rätta till. Thomas Johansson som kommer förmodligen vara ny i styrelsen här är en av dem som kommer att hjälpa till och sitta med i kommunstyrelsens samverkansråd för de här handikappfrågorna. Och han och jag, vi ska göra ett dataprogram där vi tror vi gör det i Excel. Där vi ska föra in alla problem som vi hittar. Både via den här Norrgårdsskolklassen och via andra. Och så ska vi bokföra det och hålla rätt på när det är färdigt och så vidare. Och få en plan på detta som vi ska presentera i kommunstyrelsens samverkansråd. Mm. Och jag tror att det finns rätt stor förståelse för... Att det behövs någonting som håller rätt på de här problemen. Och då kommer Thomas förmodligen och fotografera ut och så va? Och sen så får vi få ett dokumentation. Ja, det är detta lite av vad vi gör i DHR. Och det kommer alltså att fortsätta med till våren när vi kommer till stugan. Kan du berätta om det? Ja, vi har ju en stuga ute i Sandsbro och där brukar vi ha lite aktivitet under sommaren. Terapin bland annat flyttar ut här på onsdagarna från och med juni. Ja, och sen har vi lite fester där ute och lite... Vi får väl se vad vi kan hitta på i sommar. Men det återkommer vi ju till. Som ni förstår,
som ni förstår så är hela den här anläggningen handikappanpassad. Och där finns ett handikappanpassat bad. Så man kan rulla ner med rullstolen ut i Helgasjön. Ja, men ni får vänta till isen har gått. Men sen kan ni börja värma er lite grann och så ta plats och en rullstol som står i vårt omklädningsrum. Och den tar ni bara, men ni måste vara ett par stycken, så kan ni köra ner i sjön. Det här, det vet vi, det är spännande för de som har försökt. Och där finns då ett skjul där man kan gå in och klå om sig, och det är ju stort. Ja. Och där finns bord och stolar och soffa. Och kör ni Hagaviksvägen som går mellan Sandsbro och Evidals, vad heter den vägen, jag vet inte. Men i alla fall, där finns det numera skyltar. DHR-stuga och en handikappsymbol, bad. Där kan ni komma, de som är intresserade. För det är öppet för alla rörelsehindrade. Och det finns alltså medlemsmöjlighet att komma in och få mer och mer information. Och få delaktighet av det här som vi brukar tycka var roligt. Sen kommer man ju i styrelsen, nya styrelsen, att besluta det program som kommer att ske. Och så hoppas jag att man då presenterar det på nytt i det här. Men jag sa lite grann om att det är besvärligt. Och det är inte alla som tänker. Jag vet Thomas har hållit på, han har skrivit i tidningen också mycket om det. Om att parkera och så. Ja, det har ju varit duktig och observerat i vinter i alla fall. Ja, och det kom han alltså att fortsätta med. Men när jag skulle gå på hälsa på här på Öppen kanal Växjö. Vet du vad som hände då? Då hade de låst dörren till handikapphissen. Ja. Det är Växjö hem. De måste vara fula i huvudet. Det måste vara något som är snitt. Inte kan man låsa en dörr till en handikapp. Nej, den ska ju vara öppen under tiderna som... Och i alla fall en ringklocka eller något. Ja. Ja, det var fy på det i Växjö hem. Det var fy på det i Växjö hem som inte begriper bättre, tycker jag. Men det är ju bara jag det som tycker så. Ja, för jag gick ju trappan upp. Du gick trappan var inga upp. Problem. Ja, men jag tycker det är besvärligt när det inte finns något ledstång och ta sig upp för den trappan där. Men det är ju sådana saker man måste anmärka på och ge tid att rätta till. Men att låsa en dörr när det är tillrättat, när det finns en hiss, det tycker jag är oförsvarbart. Det måste ni ta på Växjö hem på allvar. Ja, vi ska inte sitta och gräla på dem. Men för mycket saker har de gjort bra. För lite sen så hade vi då ett problem med någon som skulle tömma soporna. Och där det var för tunga dörrar. Och då skrev vi till Växjö hem och då fixade de det. Det var bra det, Växjö hem. Nu ska vi inte fortsätta. Nej, nej. Nu får ni höra av er till oss. Och det gör ni lättast på 27682. Och det är Bosse som svarar då. Och på 10665, där svarar ju jag då, Maj-Britt. Och det här numren har ni. Och ni vet att vårt nya kontor, det ligger ute på Södra Vallviksvägen 4B. Och där är möjligt att vi kan ordna studiecirklar och sånt för de ungdomar som eller medelålders som vill ha någon aktivitet. Så vi har ett kontorsrum där som är tillgängligt. Här har vi och ge oss lite tips. Ja visst, det är ni som ska förvänta er utav oss. Så ska vi se till så det blir något. Tack ska ni ha för idag. Hej. Ska du vinka också? Ska jag med vinka? Ja, jag tror jag.